allesammans, välkomna till en ny video. Denna video är den första i min Halloween-vecka. Denna Halloween-veckan ska bestå av 7 stycken videos för att det är 7 dagar på en vecka. Och det ska bli jättekul att göra denna Halloween-vecka. Det vi börjar med är en Halloween-tag. I mitt rum för att jag känner att jag vill inte ha så himla ljust. Så jag har inga studiolampor nu, utan jag använder mig bara utav dagsljuset som vi har här ute. Och sen har jag bara en liten fönsterlampa. Men jag hoppas att det blir bra ändå. Det känns som det är ganska bra ljus ändå. Favorit Halloween-film. Eftersom att jag inte gillar skräck så är det en film som heter Hocus Pocus. Jag kan länka den här nere i beskrivningen. Vilken ålder slutade du med busselgodis? Vadå slutade? Nej, men det var faktiskt inte så länge sedan. Men eftersom att folk här i Sverige inte går busselgodis, så slutade jag och mina kompisar att göra det också. Men det finns ju ingen lag som säger att man inte får gå runt och tigga godis och knacka på folks dörrar. Så do it, guys. Fråga nummer 3. Favorit Halloween-dräkt du någonsin har varit. Och det är när jag var Svarta Änkan. Det finns en länk i beskrivningen där ni kan få se en bild. I beskrivningen så finns också alla frågor med alla svar. Fråga nummer 4. Vad kommer du att bli i år? Jag har inte riktigt valt än vad jag ska vara i år på årets alla Halloween-fester. Men det blir någonting zombieaktigt. Eller någonting med vampyr. Blod och liksom mörka ögon. Någonting sånt. Tycker du om hemsökta sevärdheter? Nej, nej, nej. Alltså jag, nej. Verkligen inte, nej. Vampyrer eller varulvar? Vampyrer. Favorit Halloween-godis. Och det är såna här spökmaränger med smak av citron. De är supergoda. Kommer du eller har du dekorerat ditt hus? Ja, jag ska dekorera mitt hus. Jag har bara dekorerat lite av mitt rum här. Som ni såg i liksom introt av videon. Men jag ska försöka dekorera resten av huset också. Lite på utsidan, men mycket på insidan. Den minst favorit Halloween-kostymen. Och det är den här vanliga typical häxedräkten. Som alla tjejer, eller killar, jag vet inte. Alla tjejer i alla fall hade när de var typ 7-11 år eller någonting sånt. Vi hade dem i alla fall på alla så här skolor. Sen när vi hade Halloween-disco i skolan så hade alla svart klänning och häxat. Ingenting mer än så typ. Men nej. Gillar inte den kostymen, men vissa ser jättebra ut i den. Fråga nummer 10. Har du någonsin upprepat en kostym? Liksom, har du någonsin upprepat en kostym och vad var det? Nej, aldrig, aldrig, aldrig. Förutom när jag var häxa, när jag var mindre. Nästa frågan är, tror du på spöken? Och nej, absolut inte. Och sista frågan är frågan nummer 12. Vilken var din läskigaste Halloween? Det var nog för 2 år sedan. Då var vi hemma hos min kompis som bor lite längre bort här. Och det var lite smått läskigt. Jag kommer inte gå in på detaljer, men ja. Det var i alla fall alla frågor. Tack för att ni kollade på denna första video av Halloween-veckan. Jag hoppas att ni mår jättebra. Gilla gärna denna video om ni tyckte om den. Glöm inte att kommentera och prenumerera här under. Så hörs vi i nästa video som kommer imorgon, som är en till Halloween-video. Vi hörs! Hej då!